Hej och välkomna till Komenist-TV. Det är annandag jul. Hoppas ni har det bra. Hej Plu, Dor-Erik, Gnino, Jonas. Allihopa som har tagit sig hit. Försöker fixa till lite här innan vi börjar. Ska vi se vart är den där. Gul. Den borde vara grön. Är den gröna? Jag vet inte. Jag försöker bara laga saker där. Ja, det är en till grön. Okej. Den kanske inte ska vara grön. Då skiter vi i det. Börja med det här då. Rita tillbaka Pride-flaggan. Ja, nej, det har de ju gjort. Jag såg det nu när jag loggade in nu. Ska ta claima lite julklappar antar jag. Se om jag får lite mer pixlar redan nu. Får vi se. Bla bla bla. Då ska vi se vad vi får i present. Ja, okej. Fick mest droplets. Ja, det var inte riktigt meningen. Alltså. Påbörjar vi det lila lite, tänker jag. Men det var fel lila. Så där. Ja, det är V-plays jag använder. Man ritar bara grejer på kartor. Så vi håller på här och terroriserar Gränna och Visingsö med massa gay. Jag har hållit på här uppe och gjort lite fornlämningar eller så här. Hällristningar här uppe. I Hästholmen. Alltså det är bara lite där vi kör emellan varven här på kanalen. Men vi ska gå till nyheter. Börjar väl bli dags. Ja, allt det här har varit en enda stor logga för Sverigedemokraterna innan.
skit i nya. Jag kan ta dem sen om du vill. De dyker upp oavsett. Vi ska byta ämne oavsett. Vi kan ju börja med arkeologi antar jag. Det finns en mängd kanaler på YouTube som gör arkeologisk content i alla fall. Och det finns vissa bättre än andra. Ska jag byta till det. Så. Men vad gör du YouTube? Ja, vi gör så där så länge. Vad är det som händer med den här? This is the Makwawi. Gud alltså. Så. I alla fall, det finns mängder av kanaler som gör arkeologi på YouTube. Vi kan prata hockey. Nej, vi kan inte prata hockey. Och jag upptäckte den här kanalen. Den heter, ska vi se vad den heter. North 02 heter den. Ni ser inte det för jag har klippt ut en bit av det där. Och den gör lite praktisk arkeologi, bland annat här. Så återskapar den då vapen som aztekerna använder. Och det som aztekerna gjorde då istället för att använda sig av stål, vilket spanjorerna som dök upp använde sig av, var vulkaniskt glas. Eller ni känner säkert igen det i namnet obsidian. Finns vissa grejer med den här videon jag vill påpeka. Jag tänkte, det är en rätt bra video. Vi kan dra lite om vad vapnet är. För något. Det är ett form av svärd egentligen som har en träbas som ni ser här. Och så har den vulkaniskt glas som liksom ägg. Istället för typ stål eller någonting. Gud vad mycket svart det är där du klipper. Herregud, skärp dig. Ser det ut så här helt enkelt. Ska inte gå igenom hela videon för han förklarar typ aztekernas fall och spanjorernas invasion av bland annat Syd- och Mellanamerika, Syd- och Centralamerika. Ska gå igenom lite om hur han pratar om den här fossilen. Finns vissa intressanta grejer. En del av vapnet är att man helt enkelt gör precis som hugger flinta. Det här obsidian eller vulkaniskt glas delar sig ganska exakt som flinta. Så när du chippar av flinta eller obsidian får du liknande vassa kanter. Vilket var där man använder. Obsidian är vassare än sten eller en flinta. Men det finns lite varianter på hur man gör det. Kan äggen bli mycket tunnare än vid stål. Och då generellt vassare. Och det gör man helt enkelt genom att chippa av materialet. Du kan göra typ det mesta av vulkaniskt glas används ju till verktyg och inte till krig. Så som knivar, yxor, you name it. Ska vi se, han har ju en del när han visar hur man chippar av där. The process of flaking both sides of a core to create a bifacial cutting tool. But these tools have jagged edges.
They are great for cutting meat, but they are not the sharpest blades in the world. Regular obsidian flakes are actually much sharper, but they are often irregularly shaped. Ancient humans learned how to shape stone cores into cylindrical prisms so that they could take off long and even blades. These blades have a conchoidal fracture running down their entire length, providing an excellent cutting edge. This is what the blade of the makwawit is made out of. Ska påpeka en sak här. Ja, den modellen han håller upp är ju förmodligen det vanligaste i strid. Men han gör ett stort misstag här i den här beskrivningen jag ska visa sen. The Aztecs and other Mesoamerican cultures lived in one of the most obsidian-rich places on Earth, leading to them becoming one of the best flint-knapping cultures of all time. Their blades were so sophisticated that master flint-knappers struggle to replicate them to this day. I have flint-knapped for years, and I wouldn't even attempt to make Aztec prismatic blades as I know I will fail miserably. But luckily, I know Tony Soares, a true master. Razor sharp. I had him knap these blades and send me the cores they came off of. They are truly works of art. With this understanding, you can see why 99% of makwawit you see online are complete pieces of junk. Kolla, nu kallar han den här modellen kallar han ju pieces of junk. Det blir och det är för att de har ju mycket trubbigare vulkaniskt glas som ni ser och inte hela kanter av dem utan de är liksom i sektioner satta. Det är lite kul dock för han säger att det är pieces of junk och att det inte är så vapnen ser ut, men själv han delar ska vi se. Jag tror det här kommer. Så delar han ett historiskt dokument då, som är gjorda av natives. Most legendary documents of all time. It consisted of 2,500 pages with 200 illustrations. Vad är det vi ser här? Jag bara, du kan inte kalla så. Jag tror att båda modellerna fanns. Alltså bara generellt. Jag tror att det är the most likely. För även om det inte är ett vasst glas i den här modellen som visas i deras egna avbildningar av den. Det där gör ont att få i huvudet. Jag lovar dig. Men grejen är så här att eftersom aztekerna förmodligen inte mött folk i plåt förut så var nog båda två användbara. Kan fortfarande varit användbara. Jag känner bara att de med de större sektionerna känner jag är lite känsligare och tar nog skadadet. Men jag menar men det är lite kul att han kallar den modellen piece of junk. Och sen så är det den modellen som är inritad i historiska dokument av personer från den kulturen själva. Jag tycker det är dåligt kast arkeologiskt arbete. Men det är ofta sådana här grejer som dyker upp i sådana här kanaler på YouTube, känner jag. Det är liksom, men där du visar sig ju emot dig själv på något sätt. Det var ju ännu fler bilder på den varianten här. Jag förstår inte. Visst att så här. Replikerna som säljs av vapnet är förmodligen pieces of junk, men inte av den anledningen tror jag inte. Utan liksom jag tror man ska vara försiktig när man gör så svepande, vad säger man? Ett svepande resonemang. För jag menar, du bokstavligen visar ju upp bilder av the piece of shit variant, eller vad man ska säga. Sen visar han hur han bygger den. Jag antar att ni gillar sånt.
Han gör den ju själv. or ever with the Blah, blah, mostly blah. stone tools of the Aztecs. Like I said, I got the obsidian blades made for me by a true master, and just look at them. They are absolutely stunning. But in order to be used, I have to trim both sides of them. This puts it into a more regular shape which can be fit in the edge of the makwawit. To have them, I used an extremely strong glue made of pine sap, charcoal, wax, and cordage. This might not be identical to the glue used by the Aztecs, but it's more or less the same thing. The glue not only locks the blades into place, but also makes an even transition from blade to wood. This creates much less friction when the blade encounters flesh. This is completely different from the horrible ones you see on the internet. Igen, det är den modellen vi har sett mest av i historiska liksom vittnesmål. I even created an example of a poorly made makwa horrible ones you see on the internet when the blade encounters flesh. This is completely different from the horrible ones you see on the internet. I even created an example of a poorly... Det här är lite som att tro att alla svärd som bars av liksom europeer var works of art. Det är lite samma nivå på det. Det är klart allting inte var exakt stellar. Eller vad ska man säga? made makwawi just to show you how bad they really are. Watch as ballistics gel encounters the obsidian square before running into the wood. Det där gör fortfarande ont. Den skär inte, sant. Men nu trycker han den ju bara också. Det är inte så man testar ett vapen. Men... This is no sword. It's a spiky club. Now watch as the ballistics gel encounters a real makwawit. Now this will kill. The finish... Jag tror att den första klubban också mördar folk. Jag tror inte den här har något problem att döda folk. This is no sword. It's... alltså, Det är otroligt... Jag vet inte hur man ska säga det här ens. Det är... Det är liksom... Okej, så han har fått för sig att den här varianten kan inte ha funnits för det är inget svärd. Och så trash-talkar han det här vapnet. Nej, jag vet inte. Jag blev så jävla... så framförallt eftersom man själv visar upp historiska dokument med den här varianten. It's a spiky club. Now watch as the ballistics gel encounters a real makwawit. Now this will kill. The finished product is a true beauty to handle. A real? Really? Holding it against the sun lets you appreciate that you are holding a saber made of volcanic glass. A truly legendary weapon that emptied the arteries of many men. This recreation resembles... Det börjar bli... jag missade hur pervers han var i språket. Absolut. Probably the most average makwawit. But I also want to make some other varieties. From direct accounts, we know they varied in size dramatically. Där är de igen! Longer two-handed varieties described as being as tall... Här är den första bilden med hans variant, tror jag. Han har ju liksom problem att hitta artwork själv som visar varianten han har tillverkat där. Jag tror att den också fanns, men vi har inte många sådana här, du vet, kvar. De är... I alla fall inte publikt har vi inte så här många, har vi inte många sådana här kvar. De är rätt ömtåliga. No, they varied in size dramatically. Longer two-handed varieties described as being as tall as a man were recorded. I created a version of one of these also using white oak. Such a long handle will allow me to get some serious power into a swing, and I am thrilled to try it out. On the opposite side of the spectrum was the makwawit shochtli, a smaller, more maneuverable version that was about 20 inches long with much fewer blades. It would have possibly been used as a sidearm or a self-defense weapon. And if we get to 100,000 likes on this video, I'll be giving... Igen uttalar sig så jävla självklart om saker och ting. away this weapon to one of you.
In the other video I set a goal of like 10k likes and we hit that in 3 days, so hey, I might as well shoot for the moon. Så vi ska veta så här att exemplen av det här vapnet som vi har kvar fysiskt idag är 0. Vi har, jag tror vi har ett träantag av den. Resten har liksom försvunnit. Finns garanterat i privata samlingar och sådana där. Men det är magstarkt att vara så, uttrycka sig så kraftfullt. Alltså kolla här, grejen är så här. Han kommer ju prova de här vapnen sen, och jag har inte sett den delen än. Jag ville mest gå igenom det här han pratar om först, för han pratar upp det här vapnet. Och det är säkert inget fel på det, men vad jag vet så är obsidian, eller alltså vulkaniskt glas, också jävligt ömtåligt. Framförallt när det blir så här tunt som han har gjort det i vapnet. Det är därför jag säger att förmodligen båda varianterna har funnits. Du har dels den mer grovhackade klubban och kanske sån här också. Jag tror inte det liksom var en variant man använde sig av. The Aztecs also used other obsidian-bladed weapons. Här har du också, det är uppdelat på det här sättet. Notably the spear-like Tepos-Taptili. I couldn't help myself, so I just had to make one of these too. This weapon is honestly just as cool as the Makwawij. Holding it against the sun is really just the coolest thing in the world. A spear made of volcanic glass. These weapons are truly beautiful and probably some of the coolest things I've ever made. Before we put these weapons to the test, ska jag komma ihåg att den här tekniken som man använder är inte ny ens när de upptäcker det, är att de har det är glas. Nu, oj, han har inga skyddsglasögon på sig när han slår med glas. Okej. let's quickly hear from a Spanish account about just how deadly they were. Igen, varenda historisk bild är av den kassa varianten av dem. Conquistador Francisco de Aguilar wrote, "They used cudgels and swords and a great many bows and arrows. One Indian at a single stroke cut open the whole neck of Cristobal de Olid's horse, killing the horse. The Indian on the other side slashed at the second horseman and the blow cut through the horse's pastern, whereupon this horse also fell dead. Here many Spaniards fell, some dead and some wounded, and others without injury who fainted." Jag tänker också att lite så här basic förståelse för hur vapen fungerar. Om du har en tvåhandad klubba med obsidian eller inte och slår det i nacken på en häst, så finns det en ganska stor chans att nacken på en häst går av. Också om du slår en sån klubba i liksom en människa. Prova att slå någon med ett baseballträ. Det är liksom, ja. That's how weapons work, typ, känner jag. away from fright. This account really highlights just how effective these weapons were at lacerating flesh. In 2 separate cases, one cut from the Makwawij was enough to kill a horse. In another account, a horse was completely decapitated with one slice, but we will get into that later. Now it's finally time to put this weapon to the test. We're going to be testing the Makwawij and Nu ska vi se hur det jag tänker inte säga, jag har inte sett den här delen, så vi får se hur äggen håller sig. Det här är ju bara en köttbit, så det är ingen rustning på den här. Ja, men kolla så här. Nu har han fetischerat det här vapnet hur länge som helst. Och jag blir lite trött på det här, att man glömmer bort basic funktioner av vapen. Den här träbiten, även utan obsidian, är farlig. Liksom...
this bone-in pork loin right here. It's got fat, it's got muscle, it's got bones, it's got everything. So we're going to see if these weapons were truly as deadly as the Spanish said they were. I literally just cut myself while filming that little intro. So yeah, this weapon is definitely super sharp. I also Ja, obsidian är sharp. Det är inte där det är inte där diskussionen riktigt ligger, men absolut, det är jättevast. Anledningen till att jag tror att den andra varianten är vanligare är just för att den delar ut ordentlig vad ska man säga? Punktmässig krossskada. Om du har liksom flera bitar obsidian som är tjockare och tål mer, så kommer den dela ut väldigt mycket punktskada på en rustning exempelvis. Ja. Vi ska också komma ihåg det att svärd, när du har liksom tvåeggade svärd och så här, framförallt används liksom för att stöta, inte hugga. Framförallt när folk har rustning på sig så stöter du med ett svärd. Där stack micken. Så. Jag tänker att det är viktigt att kunna med. also spent hundreds of dollars to buy this real rapier so we can compare it to the Macahuit. This is pretty similar to what the Spanish actually carried with them as they fought the Mexica in Mexico. And if you haven't guessed yet, this video is pretty expensive to put together, so please leave a like. All right, I put the chainmail on because, you know, safety third. Let's take a insane att använda det här vapnet utan skyddsglasögon, alltså jag säger det. Insane. a swing at this thing, man. I'm gonna aim right here and just see what happens. Oh my goodness! That was absolutely devastating. We cut through it with such ease that I literally hit the backdrop because I was swinging so fast after cutting through it. And look at that wound. We cut right through the bone, all the way through all that meat. It didn't even stand a chance. And keep in mind, this isn't even a very big Macahuit. This is like a pretty average-sized one. So imagine... Om folk inte har rustningssikt, man inte där med mycket ben. Nej. Nej, absolut inte. Men det är därför du kör stöt. Det är därför du stöter med ett svärd. Det är därför du har en spets på svärdet. Det finns ju huggsvärd. Som exempelvis är en katana. Men ett vanligt tvåeggat svärd, eller det som han ska använda, det är ju ett vapen du stöter med. what the two-handed one could do to a piece of meat, a horse, or a human. And we do have some damage on... Det där är katastrofal skada på ett vapen. Från det där. Katastrofalt. Jag antar att det är därför de också använder den andra varianten som är lite mer bulky. Jag är för van vid sånt där. Jag känner ingenting mer. Men jag menar, om det här är vad som händer när du slår med den här varianten genom kött, så visst, det tar ju, men skadan är ju katastrofal. Skär igenom kotletter eller revben skulle det vara en viss skillnad. Ja, alltså det blir inte mycket kvar av det här om du slår på en kille med ringbrynja, det tror jag inte. Killen dör nog fortfarande. Tro mig, han dör nog fortfarande. Som sagt, det är en klubba. Men jag tror bara att hans idé om att den här vad är det med den här YouTube-videon? Den här varianten som har uppdelade segment av tjockare obsidian skulle vara
trash känner jag bara är konstig. För att det låter som ett absolut mer funktionellt vapen in the long run. Well, again, that was absolutely devastating, but this time it seems we caught a lot more bone. It seems that backbone was just, and see just how obsidian holds up when hitting bone. Det är så mycket glassplitter. Gud, ta på dig glasögon eller någonting. Jesus, hur blir du inte blind? Well, again, that was absolutely devastating, but this time it seems we caught a lot more bone. It seems that backbone was just too tough for the blade of the Makwawi. And we lost quite a few blades in that swing. Nu är det här helt oanvändbart. Alltså det är den vassare varianten, det är det. Men det är också... But if we look at the blades, some of them are completely undamaged. Like this, the edge on this one is completely fine. So it seems that they just fell out of the glue. Let's do one more. Visst, om du är mitt uppe i en strid så vill du absolut att sakerna bara ramlar ur eller går sönder och spricker. Du har säkert tid att plocka ihop det där. Test before we test out the rapier. Oh my god. Well, I learned that the Makawit really doesn't like bone. It did. Okej. Det här är största anledningen till att jag tror att den här segmenterade delen, segmenterade varianten av vapnet var mest använt. Det kan vara till och med så att de historiska avbildningarna blir av det här vapnet för det var det man började använda istället för att det här håller inte mot en rustning. Det, alltså... Eller ja, du kanske gör någon blind. Det är ju alltid något. Men om du slår mot en bröstplåt med det här så pajar ju glaset innan plåtrustningen. Det Did do a ton of damage. Gör fortfarande svinont, ska jag komma ihåg. Det säger jag ingenting om. Krossskada är en rejäl faktor i medeltida vapen. Vänta grabbar, jag måste limma om mitt vapen. To that vertebrae, but it did explode the blades in the process. Still, that's an absolutely gruesome wound. Now, we're going to be testing out the rapier. I have to admit that I have no experience with swords, so this is going to be very amateurish, what? but let's see what we can do. Så varför gör du den här jämförelsen? Okej, ja. Det förklarar ju fascinationen åtminstone. Att han har noll färdighet med svärd. Så han... jag vet inte hur vass bankat det är där, men får se. So the rapier is primarily a thrusting weapon, and though I have no experience with swords, I have done quite a bit of kickboxing, so I do understand how to throw a punch, and maybe that's a similar movement. I don't know, anyone who's really into swords can comment down below. But let's see, let's just do a few stabs first, and then we're gonna do slices after. So I'm just gonna throw it like a jab, pretty much. Oh, I missed. Aj. Det farliga med sådana där sår det är att kroppen inte stänger såret tillräckligt fort för att såren är för små så att blodet koagulerar inte tillräckligt. Han har taggat real arkeologi. All right, now we're going to put it to my rear hand, which would be my 2 if I was fighting, you know. So let's see if I can get a little more power into that. Oh. Wow, we just went right through that. That had some serious power. That would have been a dead Aztec warrior, I think. All right, let's hit it with another one of those really Alltså, kolla så här. Gubben, du är skitkass på att använda det här vapnet och det är livsfarligt. devastating thrusts.
Well, in that example, I encountered bone with the thrust, but it didn't matter. It just bounced off and went right through anyways. So you can see how that'd be a huge advantage for the average Spanish soldier fighting the Aztecs. All right, now let's hit it with a good slash. Oh. That actually didn't work very well at all. I don't really know What? Det funkar ju. Didn't work very well at all? Vad? Tittar vi på samma köttbit eller? Det var väl minst lika. what happened. Maybe my edge alignment was bad, but it didn't slice through the bone and it didn't slice through the little chunk that was hanging off of it. All right, time to try again. Again, not very much. Slår på benet direkt, ja. All right, this time we have a better shot at a lot of the meat and muscle, so let's see what happens. Oh. Well, the rapier really didn't cut as well as the mako wheat. It left this huge chunk there. It didn't cut all the way. Yeah, you're dead, dude. Jag vet inte riktigt vad du tänker att det här är för annat resultat. Through it seems like it hit kind of the bone and just stopped, whereas the mako wheat completely cut it. Vet du vad jag känner? Jag tror inte det här experimentet riktigt gick som han ville att det skulle gå. För han har lagt jättemycket tid på det andra vapnet. Han har dömt ut det vapnet som är avmålat med aztekerna mest av allt. Så det har han inte ens kopierat. Han har lagt mycket tid på att bygga sin svärdvariant av aztekvapnet. Och lagt mycket pengar på det för att någon har fått liksom chippa vulkaniskt glas åt honom. Så köpte han en sabel. Och den gör typ samma sak. It off in one swipe and still had enough force to cut through my backdrop over there. You know, maybe that's just luck, who knows, but I'm honestly really surprised. Fast det var ju bara att du inte har kontroll på hur hårt du slår. Det var ju... Maybe the edges of obsidian really just are that deadly. One big advantage I'll say though is that we barely have... Nu fabricerar han ju om betyget. Sluta! Det här var den roligaste meningen hittills. Through my backdrop over there. You know, maybe that's just luck, who knows, but I'm honestly really surprised. Maybe the edges of obsidian really just are that deadly. De är så vassa, ja. Det är varför man använder vulkaniskt glas. För jag tror bara inte man riktigt byggde så många såna här. Eller man kanske gjorde det innan det kom folk i plåt. Och sen så ändrade man om till den mer bulkiga varianten för att det är lättare med krossskada på folk i plåt än skärskada. Big advantage I'll say though is that we barely have any blades left in our mako wheat, whereas the rapier is pretty much untouched even though it hit bone. However, it seems like a lot of my blades actually flew out just because they weren't set in very well. They didn't even contact anything, they just flew out. So perhaps it has to do with my design. And this reminds me of a quote that the Spaniard said about the mako wheat. Alltså, ja, några utav dem ramlade säkert ut, men det sitter ju chunks av glas kvar. While the rapier was obviously a better thrusting weapon, the mako wheat might have been a better slashing weapon. Now I will read to you about the account of the horse being decapitated by the makwawit. Det skiter jag i. Jag vill se hur det går mot rustning, för han skulle prova mot rustning. Okej, här. Ballistic gel då. Var det ens kvar någonting av det där? Up. Oh. Personen är stendöd, men wow vad mycket glas det där var.
Well, that was by all means a catastrophic failure. My makwa wheat split completely in half at the edge right here. All of the blades went flying out, basically on both sides too. We barely have any blades over here. So yeah, that was a total failure. Here's the blade of my makwa wheat. It still has a blade lodged between the wood right there. Pretty gnarly stuff. Only like 1.5 blades stayed in place. But if we look at the dummy, I mean, we did vi ska också ge så här, hans rekonstruktion kanske inte var så bra, men definitely kill him. You know, we cut right into his skull. That would have killed you. But på tal om, vi ska kolla på lite fossiler med skador sen, så vi kan ju, så det är inte alls säkert att den här personen faktiskt är död, men this is definitely not how I wanted this to go. And I don't know if we're going to be able to decapitate him now because we only have one blade left in place. We still have some blades left, so let's try to decapitate him again. Oh. Oh. Well, that was epic. Even though our makwa wheat, it totally exploded. Look at this. We cut right through his face, broke his jaw. Oh my gosh, you can see we cut right through his teeth into his face. But look at that. That would have been a dead Spaniard right there. We got obsidian lodged in his... Nu har han bytt teori. Nu har han bytt teori. Nu har han gått från att det skulle vara det dödligaste sen pesten till att det lyckades döda någon. Men det sa jag ju redan från början att det gör, för du slår någon med en klubba. Face. Well, we got plenty of use out of this makwa wheat. Well, now it's time to test the only weapon we have left, the rapier. Oh! Oh. Well, the rapier is definitely deadly, but I think we already all knew that. So now let's try to cut his head in two, what the makwa wheat could not do. Oh! Oh man, I'm covered in blue dye all over my nice coat. Dang. Well, the testing was fun, but I'm definitely disappointed. I believe that the grooves I cut to put the blades into the wood were far too deep, which led my two-handed makwa wheat to split easily. The wood was also far too thin, so I'm gonna have to make some stronger replicas. But regardless of my tests... Please don't do... Låt det vara gubben. Låt det vara. We know from Spanish accounts that many conquistadors were mortally wounded by these weapons. Imagine spending months at sea, then baking in the sun of Mexico just to get killed by a bunch of rocks glued to a stick. Jokes. Det är alltså, det är glas. Alltså jag vet inte, har ni skurit det på glas? Så ja. Aside, the Spanish knew these weapons were deadly, and many of them wore armor to protect themselves. Full plate armor would have made a conquistador nearly invulnerable to Aztec weapons. Obsidian nor steel swords could cut through steel plate. But nej, vilket är varför de använder den andra varianten, säger jag, som är mer som en klubba. Most conquistadors simply couldn't afford full plate, and even those who could often only wore partial plate due to the hot and humid climate of Mexico. This meant that often their limbs were left protected only by cotton padding or chainmail. But could the makwa wheat cut through mail? I honestly have no idea, and that's why I bought this mail to test it out. So this is riveted chainmail. It's pretty similar to what the Spanish would have been wearing. And let's just see how it holds up. Will our Spanish dummy survive the makwa wheat? All right, we still get a lot of the blade. Skärskadan förmodligen, men krossskadan inte. Igen. Det alltså... But I'm gonna need to hit this really hard. Oh. Well, I finally broke this makwa wheat, but I think we did significant damage to this guy. Obviously, we didn't cut through the mail, but the rings are pretty bent. That would have been a fatal wound right there. The skull is completely fractured all over right here. So though it wasn't actually the obsidian doing the killing, it still would have been a deadly blow. Mail would have been quite protective against obsidian, but of course limbs, the face, and certain extremities were vulnerable. The Spanish were not necessarily walking tanks, and we know this from an event the Spanish called the Night of Sorrows. On this night, as a scene than any met back, as America... I alla fall, hans experiment var total failure. Men jag tror han gör ett fel. Den här, nu är de här väldigt fula replikor. Men jag tror att den här varianten är bara för att
Den här varianten använder man nog för att man kom på att den andra varianten med hela sidor inte fungerade så bra och att det här ger bättre krossskada. Aztekerna var ju inte helt puckade. Så jag antar att man gick ifrån den vassa varianten som man använde mot varann och bytte till det här. För det gav mycket mer kraft i att slå någon med plåt. Det är därför det är den man ser avbildad liksom i gamla texter och sånt. Jag tror att det är en så enkel förklaring. Om du då har tjockare obsidian som du sätter in i sidan, som åtminstone kan liksom tåla en smäll mot en plåtrustning, så kommer du ju göra den skallskadan han visar här. Inget konstigt, tycker inte jag. Men ja, okej. Big ups för att lägga ut det här experimentet med... Alltså problemet för honom blir ju så här. Videon i sig är rätt cool. Så att jag har ingenting att säga om själva videon. Det var roligt. Jag gillar också att slå vapen på saker som meloner och skit. Men det han gör fel är att han spenderar ungefär halva den här videon med att prata upp det här vapnet han själv har gjort, som är det här. Och så suger. Kommer inte ihåg vart han fick den här designen ifrån. Det var någon sån här de hade hittat. Det var väl... Ja just det, det här är en sån variant som man hade. Den har brunnit upp tyvärr, så den finns inte kvar. Men det är den enda varianten av det vapnet han tillverkar. Till skillnad från just det vapnet han hatade, som är den här. Den här hade förmodligen varit mycket bättre mot rustningar. Eftersom man använder klubbvapen mot rustningar. Sådär. Men det var kul att han bytte mitt i experimentet. YouTubers alltså. Bara kolla om det finns några vettiga kommentarer där. Ni kan inte se alltihop. This dude almost turned himself into the first Makuriti victim in hundreds of years by wearing no eye protection. Ja, nej men alltså så här. Från the get-go i videon så alltså han gör ju videos om arkeologi och såna här grejer. Det här är ju långt ifrån den första han gör sånt om. Jag gick inte bara på en random kille. Han gör ju massor om så här. The entire history of humans. Liksom, everything we know about the upper Paleolithic. Everything we know about the ancient humans. Liksom, han gör ju såna här videos. Han har how sharp are Stone Age weapons. Liksom, så jag tog den här videon som och tänkte att jag skulle kolla på den idag. Och så insåg jag att det här är ju katastrofalt. Det är snyggt gjort dock. Det är snyggt gjort, men det är... jag tycker att man borde kunna... Hade han inte shit-talkat den här varianten av vapnet direkt, så hade man ju ändå kunnat säga, ja, kanske insåg varför de flesta såg ut så här sen. Men ja. Han postade den i alla fall. Jag hade scrappat där direkt och jag hade insåg att jag hade gjort så, men det är jag.
Men på tal om det så kan vi ju gå till förhistoriska skador istället. Finns en hel del intressanta fossiler. Han verkar ha mycket stålar. Ja, pengar verkar han ha. Men han har ju 604 000 subscribers på YouTube också. Så att han drar väl in en del. Ja, ha det fint. Jag vet inte hur gammal han är. Ska vi se. Står det inte 12 här så men han verkar ju göra massa grejer. Han har ingen about page. Så han gör ju massa fossilkopior och grejer. Så jag tyckte det var fair att jag gick och gnällde lite i hans kanal nu. North Hutu. För att han är född något där kanske. Skit i honom. Vi ska kolla på... för helvete jävla fit Oprah. Eller så är han kung och 02 står för den andra. Ja. Nu ska vi se. Det här är en video om skador som man hittar på fossiler. Alltså som orsakats av andra djur under den tiden. Så skippa intro lite. Det är ganska exakt vad videon handlar om. Specimens who bear gruesome wounds, scars, disease, etc., and yet somehow still manage to carry on, in some cases making full recoveries, and making me darn ashamed of how I react to blood tests. And because prehistoric animals were so bonkers, there's actually a long list of examples to choose from. But a pretty good place to start is with an animal that got its face literally snatched. Like, they're not snatched, their face got snatched, and yet somehow lived to tell the tale. And what was this? A prognathodon. Now, you might not have heard of this animal before, but it belonged to the iconic mosasaurs, and was actually one of the largest members to have appeared, with the longest specimens in record reaching about 12 meters or 39 feet from snout to tail, while being heavier than certain whales. So, obviously a chunkster, and even among mosasaurs, it was known for having strangely massive jaws that were backed by absurdly powerful muscles and thick conical pocket knife-sized teeth, which had a mix of serrations and smooth surfaces. And so, it's no shocker that this was a top predator, who found immense success in North America, Africa, Europe, and Australia throughout the late Cretaceous. And based on its teeth, the areas it lived, and direct predatory evidence, it is believed to have been a hunter of virtually everything, with one specimen alone showing gut contents consisting of fish, cephalopods, and turtles. So when you combine this range with the aggressive nature of mosasaurs in general, what you get is the realization that others of their kind were fair game from time to time, meaning cannibals. And an absolutely gruesome example of this was seen in the specimen dubbed NHMM 2012-072. Sexigt namn. Discovered in the Netherlands, this prehistoric Jag hade kallat det för poor boy. För det trooper had a pretty obvious wound, and that was that its face was essentially missing.
To be more specific, huge chunks of its upper jaw, cortical bone, and parts of its premaxilla had all been stripped away by something ridiculously powerful. And given the size of the actual victim, it's presumed that said something was another mosasaur. Perhaps even a fellow Prognathodon was to blame, who was trying to cannibalize our protagonist. Now, close your eyes and take a second to imagine what it would be like to have your upper jaw straight up annihilated. And not only this, but to have this happen in the wild millions of years ago with no medical care. And Nice. just for the sake of imagination, you also have flippers instead of hands, so you can't even cover your fresh new gaping wound. Not super great chances, eh? And for most people, an obliterated jaw without serious medical intervention, or even with, would likely be fatal. But for this Prognathodon, it was just another Tuesday. And despite this heaping hole where its face should have been, the specimen seems to have survived for a long time, with it showing signs of healing both in the surrounding tissue and the actual bones. Insane. However, obviously the healing would have been excruciating, as between the blood loss, screaming nerve endings, and massive tissue trauma, the inflammation was so intense that it caused enough pressure to seize blood flow in certain areas, leading to sections of its face becoming essentially dead tissue. And as if this wasn't enough, problems would also arise later on as bacteria seeped into this wound, causing infection. And though the Prognathodon had Jag vet inte om man kan säga att bacteria seeped into that wound. När de bara förmodligen la sig där. De bara God. survived the actual physical wound for an extensive time, possibly even longer than a year, it seemed that the subsequent bacterial infection might have been its undoing. Not through any organ failure, mind you, but rather the predator reached a point where it could just no longer operate its jaws, or what was left of it, and thus slowly starved. But let me restate, it was actually fine without the jaws, relatively speaking. It was just the pesky bacteria that officially ruined the party down the road. So yeah, certified badass. But not every catastrophic injury eventually leads to this outcome. Some animals recover near 100%, and perhaps none show as much durability as the king of prehistory itself, the Tyrannosaurus rex. Let me tell you, through the years, not one, but multiple specimens have proven that this behemoth truly earned its title. And actually, it's some of the most famous specimens that you probably heard of that bear the most gruesome pathologies that we know. Take Stan, for example, a titan of a rex that was discovered in 1987, living 66 million years ago, and was about 11.8 meters or 38.6 feet long. So, an absolute unit, and undoubtedly an apex predator. But as its skeleton so shows, being king was not easy, and Stan was riddled in numerous wounds and diseases. Off the bat, puncture marks were located on the back of the skull and ribs. Man gillar ju det, typ, det springer omkring så här stora rovdjur som bara hela ansiktena fulla av sjukdomar. Det känns tryggt. That were both deep and wide, and only fit the description of one tooth that we know of, a tooth of another T-Rex. Meaning, Stan fought horrific battles against other tyrants, and yet lived to tell the tale. And these weren't any love bites, being absolutely deep enough to cause horrific pain. And in the case of the skull bite, a nasty concussion at the very, very minimum, as it was bad enough to puncture his brain case. Yet, apparently for Stan, this was light work, and not even the worst of it, as a third bite to the base of his skull showed signs of having literally broken his neck. Now I think I need not tell you that a broken neck is typically fatal news. But for a T-Rex, I guess it's just an unpleasant nuisance, as it ended up healing over time. Now, the healing was by no means perfect, as the damage caused growth of excess bone. Hur? Med det här jävla skallbenet och att nacken är av. Gick han typ och strök sig mot marken i typ 3 år. And the fusion of 2 vertebrae, leading to certain chronic discomfort and mobility issues for the rest of Stan's life, making its long-term survival just that much more amazing. And if this wasn't enough, bites to his cheeks, jaw, and fractured ribs from blunt trauma were all on the menu as well. Even the tiniest of nasties didn't leave Stan alone, with round holes to his face implying that bone-eating parasites became a daily part of his life at some point too. Ew. And so, all of this together is clearly a lot, and no easy feat to survive. And yet, Stan managed to continue hunting and defending his territory, with the true insanity of all of this being that it wasn't these injuries that even eventually got him, rather, old age, with his estimated age at death being about 24 years old, which is very respectable for a large theropod. However, he ain't the only Rex to have gone through the ringer. Alltså,
Det är hela huvudet fullt av hål. Halva bröstkorgen är trasig. Och maskar äter nosen. Och det är bara, ja men det är klart jag blir 24 år gammal. And actually, the most famous one out there might have him beat, living far longer in spite of horrifying injuries. And yes, I am talking about good old Sue. If you like dinosaurs, you've heard of Sue. But what I bet you didn't hear of was that its life wasn't all glamorous either, despite being queen. Or perhaps king. And throughout it, Sue endured what should have been career-ending injuries, so you could say. One such example... Jag känner lite så också, liksom. Det är okej att bara lägga sig ner och dö. Det är fine. Man får ju upp. Det behöver inte hålla på så här. Det är ingen som säger åt dig att hålla på så här. Was a badly damaged right shoulder blade that made the usage of the arm rather dubious, while the same limb also suffered a torn tendon at some point. And it's thought that this injury was actually inflicted during a struggle with prey, which in the T-Rex's case were also giants in their own right. And it seems that in the midst of battle, Sue also ended up with not 1, but 3 broken ribs. And yet, of course, in typical Sue fashion, or perhaps T-Rex fashion, she survived well past this incident, with signs of healing being very obvious. Then on top of violent injuries, Sue also had to deal with multiple health ailments as well, most notably being that its left fibula was grossly enlarged, and she also had fused caudal vertebrae, both believed to have been caused by different infections that sprung up. Its massive tail was also fused and badly damaged, attributed to arthritis due to repeated injuries, while signs of gout, a complex form of arthritis, also affected Sue as well. And just for that final cherry on top, Sue, like many T-Rexes, like Stan, had holes in the front of the skull. At first, these ones were thought to have come from a run-in with another Tyrannosaur, or perhaps being due to a bacterial infection. Yet, after more analysis, the true answer became a bit more nauseating, which is that Sue likely had an infestation of parasites that burrowed into its jaw and feasted on the Titanic skull. And so, with all of this pathology, it's pretty insane that Sue could survive, let alone thrive. But of course, thrive Sue did, reaching full maturity and achieving a massive size, over 40 feet or 12.3 meters in length, while weighing up to 14 tons, making an African elephant seem like a freaking shrimp. And then a final middle finger to its injuries, Sue also ended up living for a very long time, relatively speaking, only passing away at 33 years old, which makes Sue not only long-lived, but the longest-lived specimen ever recovered. Talk about an eventful life. But honestly, it wasn't... Det låter som ett skitliv. Jag vet inte, eventful doesn't really cut it. Det går ju bara omkring mellan läkeperiod till läkeperiod. Just the kings and queens taking some heat, as there are a boatload of crazy dino injuries out there. And while I do want to come back to them, I wouldn't want us mammals feeling left out, because we certainly dealt with some crazy BS too, including, by the way, prehistoric humans, who were obviously just built different. And if you've seen one of my older videos, you know that Neanderthals in particular could be quite the metal bunch. Det finns min favorit som är en Australopithecus skalle som har märken från en örn inuti ögonhålorna. Bra dag, känner jag. Det sög nog. And perhaps no Neanderthal specimen proved this as much as Shanidar 1, lovingly nicknamed Nandy, who I personally think also goes down as the toughest fossilized hominin thus far. To set the stage a bit, Nandy was a roughly 45 to 65,000 year old Neanderthal that lived in what is now Iraq, occupying a cave, and lived such an extremely harsh life that it was even immediately clear to excavators, who quickly noted his severely deformed skeleton. Now, Så jag gillar det. Det är till och med de som gräver ut det bara, wow, det här är fucked. Violence wouldn't have been a stranger to people back in those times, and it seems to have been responsible for at least a few of his ailments, including one of his prominent injuries that occurred early in life, a crushing blow to the head, possibly from a blunt force weapon. And let's just say, this was no walked into a wall on accident kind of blow, but rather a major violent strike to the left side of his skull, which not only shattered his left orbit, blinding him in his eye, but also left him with a permanent traumatic brain injury that caused various developmental issues and damaged the part of his brain responsible for controlling his right side. And this in turn might have led to some degree of paralysis, contributing to another major problem observed.
his extremely shrunken, withered right arm and leg. That's also been blamed on a degenerative disease. And living like this certainly was not easy, as the withering of the limbs made him susceptible to even more accidents and injuries, which was reflected by the deformed arms, which bore signs of having been fractured in not one, but several places, maybe from a fall, and thus further impairing his muscle functionality. And though he would recover from this, it does seem that the break directly or indirectly led to the loss of his lower arm and hand, which were missing and might have been surgically amputated. So we're not off to a nice start for Nandy, and sadly for him, we are still at the start, because the list of problems remains long. Moving downwards, we see on his legs that each was broken in either a single or separate events. Now we don't have a clue as to what caused these breaks, yet they clearly made life just that much more painful for Nandy, and left him with a pronounced and bothersome limp that would only be worsened by an additional foot injury wherein he fractured his right metatarsal. So here the poor man is, limping around with brain damage, can't see much. Oh, and he was pretty much deaf too, having exostosis, or lesions that completely blocked his right ear canal and partially closed his left. Alltså jag vet inte vad den här människan, eller liksom den här neandertalaren gjorde liksom i förra livet. Men, wow. And together, this all left him limited in many of the senses from which we derive pleasure, and not even his taste was left alone, in a sense. As to compensate for his limited arm functionality, Nandy apparently used his teeth a lot more as tools, in order to grip or tear items, resulting in them being seriously worn down, and causing sensitivity to cold and heat, a poor bite, and certainly a painful jaw and headaches, making even eating an unenjoyable event. So at this point, he really didn't need any more problems. But just to round it out, his body also showed signs of suffering from DISH, which stands for diffuse idiopathic skeletal hyperostosis, and occurs when abnormal calcification, or bone formations, grow in various parts of the body, leading to pain, stiffness, and further mobility issues. So all in all, it doesn't take a genius to figure out that Nandy should have died very early on. And yet, he didn't, despite the pedigree of his problems, which says two things. One, someone owed this guy at least 100 drinks, and two, that he had some help, as there is no way that a Neanderthal, or let alone Homo sapien, could have survived alone with such injuries. Hans fossil har ju lett till hela att man har typ kastat ut den här idén att människor förr inte skulle känna liksom medkänsla för varann. För det var ju en sak man trodde. Ungefär som att du vet bebisar inte känner smärta eller någonting. Men det finns fler fossiler än hans som visar på att vi uppenbarligen dels hade hjälpmedel. Så även om vi inte har hittat några utav hans hjälpmedel så hade han förmodligen det, förutom sina tänder. Och han har ju förmodligen då inte levt ensam. Jag menar, det är ganska uppenbart. That made his day-to-day life excruciating and would have prevented him from even completing simple tasks. And we do know that he actually didn't live alone, with a cave in which he was found containing at least 10 other individuals that presumably helped to care for him. And what this also shows, at least you could argue, is that his survival demonstrates a degree of empathy and love, because as one paleontologist put it, Nandy would not have been able to offer anything meaningful. Jag tycker det är en så konstig teori, men den ligger helt i linje med typ hur arkeologi och paleontologi liksom fungerat. Det har ju inte funnits så länge. Och det har varit wild saker man har trott av saker som inte är liksom vi. To the others, and thus was kept alive because they cared for who he was. And that Neanderthal healthcare sure turned out to be quite effective, as Fernandi defied the odds and lived until approximately 45 years old, making him an elder for the time. And in fact, en ganska stor grej som vi vet att förhistoriska människor sysslar med var ju att borra hål i varandras skallben. Den första teorin som kom utifrån det var att man åt varandras hjärnor. Det var inte det man gjorde. Utan förmodligen så lättade man bland annat på tryck för diverse kroniska typ huvudvärkar och såna här grejer. Det var någon form av väldigt tidig form av läkarvetenskap. Sen kan ju liksom jag vet inte, det finns liksom fossiler som visar på flera sådana grejer. Det finns fossiler som visar på att man liksom har spjälkat ben, eller uppenbarligen har spjälkat ben kanske i lite fel vinkel så läkningen har blivit weird.
sådana grejer. Så jag vet inte riktigt varför många sådana här teorier lever kvar. Så hela den här grottmans-teorin kan man typ kasta ut genom fönstret. The oldest specimen from the cave, which is truly impressive. And really, prehistoric humans in general are kind of known for being tough cookies. I mean, even large massacre sites show this, as deceased individuals typically had signs of surviving previous attacks, often shrugging off spear stabs, blows to the head with blunted weapons, and severe lacerations, which in some cases even took their limbs clean off. What's really interesting to me about the whole Nandy situation is that researchers basically said, well, this proves cooperation because bro had no chance alone. And actually, the same logic has also been applied to another animal, in which socialness has often been a topic of debate, the Smilodon. Yup, just like the king of the Cretaceous, the king of the Ice Age could also have it rough, and no place shows this better than the La Brea tar pits, a predator trap which to date has yielded over 8,000 cases of paleopathology. Det var ett konstigt sätt att beskriva The La Brea tar pits. Men The La Brea tar pits är alltså då pölar som det kommer upp då och då dyker upp fossiler där. Och de har bevarats jätteväl. Amongst them you'll see bacterial infections, broken teeth from biting too hard, fractured bones, etc. But there is one specimen amongst the bunch that really sticks out, and is often considered the most striking example of this from the La Brea tar pits, LAC-MHC 131. This is actually a Smilodon fatalis pelvis discovered in the 1930s that can be nicely summed up as mishappened, with the right hip clearly being malformed in shape and heavily destroyed, while the left side remained fairly normal, giving us a good contrast of just how banged up this pelvic bone really was. At first, it was believed that a traumatic injury had crippled the Smilodon in question, but after recent scans of the bone, the cause was revised to a devastating birth defect, where upon infancy, the pelvis started to remodel, and not in a good way, with the socket and ball joint being heavily impacted as well. And as one study described it, the joints were essentially obliterated. Overall, this was not good news for Diego. Albeit, it may not sound super fatal, seeing that in people today a broken pelvis, or a deformed one, is not necessarily life-threatening to an otherwise healthy individual. But the key difference here is that Smilodons just didn't have access to modern healthcare, obviously, and their prey was pretty much exclusively giant megafaunal beasts like literal mammoths. Thus, a severely dysfunctional pelvis would be a literal death sentence, with it hampering the means of it grappling with large prey or chasing them down. On top of this, the inflicted Smilodon would have needed to sort out on how to defend territory and compete with other predators as well, both rather unlikely stories with barely functioning legs. And yet, despite these hurdles, the specimen clearly ended up living into adulthood, something deemed impossible for it to do if the Smilodon truly was a lone predator. And thus, some have referenced the specimen as strong evidence of gregarious behavior in saber-toothed cats, with the proposed idea being that its familial... Jag skulle säga att det är ett ganska bra bevis. Alltså... Eller tänker man att helt plötsligt dök upp ett vårdsvin och en surrokat och hjälpte den här. Unit would share its meal and take care of defending territory. As like Nandy, this specimen would not be able to participate in many activities, even if it could somehow get over the functionality problems, as the banged up pelvis also likely resulted in chronic debilitating pain. So yes, we mammals have suffered our fair share. But I do want to bounce back to dinosaurs again, because giants, with individuals routinely rivaling the size of elephants. And they were certainly a hardy lot, demonstrated by our specimen in question, who came in the form of a skull, or should I say, part of a skull, as overall a huge chunk of it was just gone. To be precise, a section of its right brain case had violently been removed, with large drag marks around the wound, implying that a powerful bone-crushing bite was to blame. And the affected area wasn't just wide, but deep as well, exposing parts of the soft tissue underneath. So I guess you could say, you really could have dove into the mind of this dinosaur. Jokes aside, catastrophic injury is putting it lightly, and it was probably even worse than simple bone removal, as along with the skull they found a patch of essentially fossilized skin and meat, that came by the way from above the victim's right eye, and was seemingly stripped clean off, with the eye possibly being removed as well. And so another way to think about this is that this guy got hit so hard by something that its bone left its body and then took a bunch of meat and skin with it. Yeah, a little bit nasty.
And this all begs the question of what could really do something so devastating to an elephant-sized behemoth in Hell Creek in the first place. And there's really only one answer. A Tyrannosaurus straight up bit its face. Now, getting headshot by a T-Rex surely is not fun, and usually ailments can Ska ta Allosaurusen också för Big Al, den fossilen har ju bara ett sad öde egentligen. Saurus out there. And while its famous come from Al being 95% complete, he or she is also fairly well known for being extremely banged up. And it almost seems like Mother Nature had a Jurassic hit out on Al, as through its life the Allosaurus endured a whopping 19 different major injuries that covered large parts of the body. This included multiple rib fractures and breaks, a ripped right hand, a punctured hole to its shoulder, numerous infections, including in the jaw by the way, fused vertebrae from traumatic collisions, a broken tail, and a damaged gastralia, which are bones that support the abdomen. So, lots of tummy aches for Al. It's believed that many of these ailments came from falls or scraps with prey, and possibly competition, and shows up Jag känner mer att han bara var en jävla klant. Nu dömer jag Al här. That's just how much of an active life Allosaurus has had, plus how hardcore they could be, as none of the injuries I mentioned actually killed him. But that said, one finally did, the 19th, which came in the form of a badly broken left foot that likely happened again during another hunting accident. Now, the broken bones themselves would have limited Al, but the true problems kicked in when the wound became severely infected. Alltså, du bryter ryggen, du får en infektion i käken, du bryter svansen, du bryter magbenen. Allt det är fine. Och så trampar du snett ändå. Det är det som tar ut dig. Nice. Infected to the point the bone essentially started to rot, making walking exceedingly hard, if possible at all. And Big Al presumably eventually starved from this because it was unable to hunt. And what's quite ironic about all of this is that years after Al's discovery, a second well-preserved Allosaurus was also discovered, who was subsequently then named after it. And thus we got Big Al too. And it coincidentally turns out Big Al 2. Come on, people. Come on. that it too, pun intended, was riddled in injuries, as showcased by this diagram. Similar to Al numero uno, it's thought that this specimen earned its scars in battle via scraps with prey and foe alike, with some damage to its face even being attributed to facial biting from fellow Allosauruses. The big difference with it, though, is that unlike the original, Mr. 2 suffered a major foot injury as well, yet survived that ordeal and reached full maturity, as opposed to Al 1, who died as a sub-adult. Yet, fate would catch up with number 2 regardless, as in adulthood it suffered a severe fracture to its ischium, a bone that supported the pelvis and numerous muscles, and from this, it never recovered. But how this happened is a complete mystery, especially when considering that this kind of Fick han någon form av jävla pungslag och dog. suffered a severe fracture to its ischium, a bone that supported the pelvis and numerous muscles, and from this, it never recovered. But how this happened is a complete mystery, especially when considering that this kind of break is almost never seen in large theropods. So pretty odd. Now, Det finns en Allosaurus-fossil till som har en Stegosaurus spikshål genom höftbenet. Men den tror jag inte är med här. Nej, det är den inte. Ja, bra, då har vi sett det. Nu har vi gjort det. Då kollar vi V-plays en snabbis innan vi ja, men nu har vi kommit en bit här. Åh nej, hade jag fler pixlar? Så.
Nu börjar Pride-flaggan komma tillbaka i alla fall. Det är bra. Ska inte bli någon jävla Sverige-flagga av det där. Ja, vi får hjälpas åt med det så vi fortsätter under kvällen. Men gud, vad är det med Oprah? Skit. Browser. Ska jag se om det har hänt några nyheter som är kul. Tror inte det, annars kan vi nog avsluta den här streamen, tror jag. Det ska vara jättemycket snöstorm i helgen, så kom ihåg det. Har vi ny... Klart det ska vara snöstorm i helgen eftersom jag ska ut i skogen månad. Ja, men det skulle vara riktigt mycket snö. Gul varning tror jag, men det var mest norr om dig tror jag. Jaha, det är därför det är någon fråga om ishockey. Whatever. Finns inget direkt intressant som jag vill prata om i den här kanalen. Men vad bra, då är vi klara för idag. Ja, det står 1-0 till någon. Jag kommer tillbaka på måndag, gör jag. Sen är jag borta nyår, sen fortsätter vi som vanligt efter den 2 januari, tänker jag. Så se till att ta hand om er och gör inget dumt. Så hörs vi. Bye.